Ja, det är 10 år sedan nu sedan vi började att snickra på en liten stuga ute i Sundbyholm. Och vi har varit här varje år sedan dess. Och liksom addera till lite grann eftersom. Och det är särskilt roligt att barnen kommer hem naturligtvis. Och vi ska få höra en sång av Andrea lite senare. Ja, en sån här helg så är det väl inte konstigt om man vill sjunga glad att få leva. Glad att få leva och bara få finnas i denna Guds sällsamma värld. Glad att få känna hur livet fungerar, se ängarnas blommande flärd. Glad att få gå under regntunga skyar och lyssna till lärkornas drill. Glad att få leva i livets sekunder, till glädjen hör människorna till. Glad att få leva i solljusa stunder då livet är blommor och sång. Glad att få leva när prövningen kommer och dagen blir töcknig och lång. Glad att Gud lyssnar på bönen jag ber och vet vad mitt hjärta begär. Glad att Gud svarar och hjälpen mig sänder, han vet vad som bäst för mig är. Morgon som solen mig väcker, Guds kärlek var morgon är ny. Glad att Guds nåd ska mig följa och bära till evighets dagen ska gry. Glad att få leva och fröjdas i hoppet, det väntar ett hem på mig där. Glad ska jag då med den himmelska släkten få prisa min frälsare kär. Glad ska jag då med den himmelska släkten få prisa min frälsare kär. Amen. Ja, nästa sång den har vi inte sjungit på många, många år. Knappast sen vi sjöng in den här sången på 70-talet någon gång. Och den heter Tron på Gud kan allt förvandla. Många saknar livets lycka. Många saknar frid och ro. Många lever utan trygghet, för det lever utan tro. Utan ljus när dagen svinner, utan ro för fridens själ, utan glädje i den visshet att i himlen blir allt väl. Tron på Gud kan allt förvandla, ska inte frukta mer. Ut i livets storm och mörker, ljus från Golgata du ser. Många lever utan mening, utan inre harmoni, vandrar utan mål i livet. Allt är bara kamp och strid. Gud har tänt ett ljus för världen, se det strålar nu mot dig. Det är Jesus som är ljuset, och han säger tro på mig. Tron på Gud kan allt förvandla, ska inte frukta mer. Ut i livet
livets storm och mörker. Ljus från Golgata du ser. Tron på Gud kan allt förvandla. Du skall inte frukta mer. Ut i livets storm och mörker. Ljus från Golgata du ser. Amen. Ja, en sång nu som är kanske lite grann annorlunda. Och kanske en del till och med skulle tycka att den är inte riktigt, att den inte platsar riktigt så bra i ett sånt här sammanhang. Men det tycker jag. Och när vi reser runt i bygderna så har man på en del ställen kallat våra möten för en salig blandning. Och det är ungefär vad vi har att komma med. Det är en salig blandning. Och den här sången heter Det är något bortom bergen. And I thank him for the mountains
And I thank you for all you brought me through. Oh yeah. 'Cause if I didn't have a problem, I wouldn't know God saw them, and I wouldn't know what faith in God can do through it all. Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon his word. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, oh, through it all, I've learned to depend upon his word. I've learned to depend upon his Vi är särskilt tacksamma för att vi har Andrea och hennes familj nära oss. De bor också i Tampa-området i Florida. Och vi har inte mer än så där en halvtimme till dem. Och det är ju bra. För de andra två grabbarna och deras familjer, de är långt bort. Adam, han är i Kalifornien med sin familj. Och Alexander, han är på väg att flytta. Så det är väldigt positivt. Han flyttar åt vårt håll. Så vi kommer att få se dem lite mer. Ja, en sång till innan Annette kommer att säga någonting här. Låt mig också tala om att vi har skivor med oss som alltid. Nu vet jag att nästan alla har någon skiva av oss eftersom vi har varit där så mycket. Men skulle det vara så att du inte har skivorna så är det fem olika sorter där ute. Bland annat Annettes pianoskiva som hon just spelade en sång från. När vi har varit här förut i sommar och vi sjöng någon sång ett möte. Och det var en sång som jag tänker sjunga igen. Jag kommer ihåg, jag hade ju förmånen att till och med resa tillsammans med Levi Petrus. Kan du tänka dig alltså? Jag måste vara 100 år. Men han sa faktiskt det att ju bättre en predikan var, desto mer kunde du predika den, desto fler gånger. Och det har han rätt, en bra sång, den kan man sjunga väldigt mycket. Men den här har nästan aldrig sjungit. Den är ny för i sommar. Och den handlar om det faktum att Jesus förstår oss. När vi ju inte alltid blir förstådda. Men Jesus, han förstår oss perfekt. Ingen dig förstår som Jesus. Vilken trofast vän han är. Möter dig i nåd och kärlek. Och dig kraft och hjälp beskär. Ingen kan förstå som Jesus. Om din vägen mörknar tar. Ingen är så dyrbar här som Jesus. Han din börda från dig.
förstår som Jesus. Varje sorg han vet och ser. Han vill hela krossat hjärta skänka frid och salighet. Ingen dig förstår som Jesus. Om din vägen mörknat har, ingen är så dyrbar här som Jesus. Han din börda från dig tar. Ingen dig förstår som Jesus. När du stapplar på din stig, om du än har honom svikit, ömt han vill förlåta dig. Ingen kan förstå som Jesus. Om din vägen mörknat har, ingen är så dyrbar här som Jesus. Han din börda från dig tar. Ja, det är verkligen sant. Har ni märkt när man blir lite äldre? Vi börjar bli äldre. Jag minns när jag som treåring satt i den här kyrkan och lyssnade till Georg Gustafsson. Men nu är man äldre. Och då är det så där att man blir lite glömsk. Va? Man går in i ett rum och så står man där och tänker, vad kom jag hit för? Sen går man tillbaks. Det var det, ja. Så går man in till rummet igen. Vad var det nu igen? I Florida har vi väldigt mycket äldre pensionärer. Och det var ett par som var till åren komna. Rejält. Och de satt på verandan. Där i Florida sitter man ofta på verandan i sina gungstolar och har det skönt i värmen. Och där satt de och så sa mannen, jag skulle så gärna vilja ha choklad, eller glass. Ja, men det ska jag gå och hämta, sa frun. Ja, men jag vill ha glass med chokladsås. Ja, det ska du få. Nej, men det kommer du aldrig komma ihåg, sa han. Skriv upp det. Glass med chokladsås. Äsch, klart jag kommer ihåg det. Ja, och så gick hon ut och var borta jättelänge. Och så kom hon tillbaka med bricka, med ägg och bacon, potatis, juice och kaffe. Och då sa han, det var väl det jag förstod, sa han. Du skulle ha skrivit upp. Du glömde ju rostat bröd. Så är det snart för oss också på morgnarna. Jaha. På det så har jag faktiskt ett lite allvarligare budskap. Och det är någonting som har ringt inom mig hela våren. När man tittar på nyheter och när man ser vad som försiggår runt om oss i världen. Och det är det här ordet, håll fast det du har så ingen tar din krona, stod det i den gamla översättningen. I den nya står det,
håll fast det du har så att ingen tar ifrån dig segerkransen. Uppenbarelseboken 3 och 11. I Uppenbarelseboken 2 och 10 står det till och med: var trogen in till döden så ska jag giva dig livets segerkrans. Hur ska man göra det då? När influenser från ett så sekulariserat samhälle vill påverka oss. Vare sig vi vill det eller inte så blir vi påverkade. Och även inom kyrkan och samfund så kan man se en förändring när det gäller värderingar som förut har varit självklara för en kristen. Man rationaliserar och man menar att man måste ju hänga med i utvecklingen. Vi lever i modern tid. Man har gripits av tidsandan. Paulus skriver i Andra Timoteusbrevet 4:10: av kärlek till denna tidsålders väsende har Demas övergift mig. Hans kompis Demas hoppade av kärlek till tidsandan. Jesus var ju faktiskt en svart och vit person. Eller hur? Det finns inga gråzoner hos Jesus. Det var ja eller nej. Han sa: om du inte är för mig så är du emot mig. Han sa: kom och följ mig. Och ändå var det 100% ja om man släppte allt man hade och följde honom. Eller också var det nej, 100%. Ja eller nej till Jesus. I nutiden vill man inte gärna prata om synd längre. Är det någon annan som har märkt det? Det kanske känns lite bekvämare att ta en genväg till himlen. Tro att det finns en genväg till himlen. Och att på grund av Guds stora nåd och barmhärtighet så kommer alla till himlen. Och det är märkligt att se ibland när man ser kändisbegravningar och allting. Alla tror att de är i himlen. Många kommer att vara där som vi inte trodde skulle komma dit. Det är jag säker på. Men alla kommer inte till himlen utan att ha sin sak klar med Jesus och vara frälst. Ha sina synder förlåtna. En väldigt känd profil här i landet hörde jag på TV för ett par år sedan. Och han sa: horor och andra syndare är alla välkomna in i Guds gemenskap och Guds rike. Ja, det är klart att de är. Men han underlät att tala om hur man skulle komma dit. Man måste först omvända sig från synden. Kvinnan som hade begått äktenskapsbrott skulle stenas. Och där kommer Jesus. Och så säger han bara så här: du som är utan synd, kasta första stenen. Och då droppar man av en och en. Och Jesus blev ensam kvar med kvinnan. Så vad gjorde Jesus? Han förlät henne synderna. Han dömde henne inte. Därför han har makt att förlåta. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg. Nu när vi har så många religioner som vi konfronteras med. Det finns bara en som kan förlåta dina synder. Och det är Jesus Kristus. Mohammed kan inte förlåta. Maria kan inte förlåta. Buddha kan inte förlåta. Ingen annan kan förlåta dina synder. Ingen annan än Jesus Kristus. Så han sa till kvinnan: inte heller dömer jag dig. Men det var ett villkor. Gå och synda icke här efter. Det var villkoret. Omvändelsen. En förvandling av hennes livsstil. Och det var samma sak med kvinnan vid Sykars brunn. Som fick möta profeten Jesus som sa: fem män har du haft. Och den du har nu är inte heller din man. Och det kunde man nästan applicera på modern tid, eller hur? Han erbjöd henne det levande vattnet. Frälsning, förlåtelse, jag är alldeles säker på. Det står ju faktiskt inte, i alla fall inte i min översättning, vad som hände med henne med att hon gick in till staden och talade om att hon troligtvis hade mött Messias. Men hon fick förlåtelse. Och jag är alldeles säker på att den tron på Jesus som hon hade förvandlade hennes liv. Tron på Gud kan allt förvandla, sjöng vi i början. Eller hur?
Och det här är bara ett par områden där det finns exempel på hur man behöver förvandla sitt liv. Gud älskar oss syndare. Och vi ska också älska alla människor oavsett. En del människor tar det som att då ska vi anpassa oss och vi ska anamma och rättfärdiggöra deras livsstil eller okeja deras livsstil. Men det ligger inte där. Man älskar människan, men samtidigt så håller man sin egen linje. Men det är vår plikt som kristna att älska alla. Och det Bibeln kallar synd, det är faktiskt synd även 2016. Hur trevlig och bra en människa än är, så kommer man inte in i himlen utan att få sina synder förlåtna. Ja, men nåden då? Det här är lite tufft kanske att höra för midsommar. Vad är det? Midsommardag, söndagen. Nåden. Ja, men Guds nåd och kärlek är ju oändlig. Det står i Romarbrevet 5:15. Överträdelsen kan inte jämföras med nåden. Om alla dog genom en enda människas överträdelse, Adam, så har nu alla fått del av Guds överflödande nåd. Nådegåvan som bestod i en enda människa, Jesus Kristus. Jesu Kristi nåd. Det finns en trend i alla fall i USA, tror jag, att tala så mycket om Guds nåd att allting är okej. Jag kan leva hur jag vill, för Gud är ju nådig. Han ser till mig i sin nåd. Men då missbrukar man Guds nåd, och förr hette det att man syndade på nåden. Det är inte det som menas. Nåden är Jesus Kristus. Och om man är medveten om vad Guds ord säger men ändå går rakt emot det, så syndar man. Det finns till och med ledare faktiskt som rationaliserar bort en hel del av vad som står i Guds ord idag. Och det ska man akta sig för. Jag tror på den här boken. Från perm till perm. Hela ordet. Håll fast det du har, så ingen tar segerkransen ifrån dig. Ja, men vi ska inte döma. Det är klart att vi inte ska döma. Gud är den som dömer, men det är aldrig fel att läsa innantill. Jag tror det var vad heter hon? Simonsson eller någonting sånt där. Ja, hon skrev en artikel i en debatt. Och hon sa, det kan ju aldrig vara dömande att bara läsa Guds ord innantill. Och det är helt riktigt. För då är det ju Gud som dömer, eller hur? Och inte vi. Samtidigt så får vi ju peka på den allsmäktige, älskande, underbara Guden, Jesus Kristus. Är vår kärlek till tidsandan större än kärleken till Jesus och viljan att följa honom? Följer vi bara med, eller skiljer vi oss ifrån världen? Kan vi hålla fast det vi har? Andra Timotebrevet 3:1-5. Jag ska faktiskt inte läsa alltihopa, tror jag. För det är inte så väldigt rolig läsning egentligen. I de yttersta dagarna blir tiden svår, står det. Och så räknas det upp hur människor ska vara. Bland annat kärlekslösa, våldsamma, främmande för allt gott och så vidare. Och så kommer det, de älskar njutningar mer än Gud. Det bär fromheten som en mask, men vill inte veta av dess kraft. Håll dig borta från dem, står det. Håll dig borta. Vi ska vara i världen, men inte av världen. Vi väljer våra nära vänner. Visst ska vi ha andra vänner, men våra nära vänner bör vara några vi har gemensamt med, som vi kan bli styrkta av. Det är två saker som är helt säkra, säger vi i alla fall i USA.
Och det är att vi ska betala skatt och att vi ska dö. Och då säger jag så här. Är du redo? Förra sommaren när vi var här så berättade jag om vår pastor som hade hjärtoperation. Och samtidigt som Erik hade sin hjärtoperation. Men vår pastor gick det inte lika bra för. Han dog ett tag på operationsbordet. Och jag ska inte ta hela den historien, men slutet på det han upplevde, alltså han upplevde hur en ängel kom och bara hämtade honom upp till himlen i en väldig, väldig hastighet. Och han kommer in i himlen och får se olika saker som han berättade. Folk han kände igen. Ibland undrar man, ska man känna igen de som har gått före? Absolut. Och det var mycket som hände, men det sista som hände var att hästar gjordes färdigt för en strid. Tusentals hästar. Och man talade om för honom, ängeln som förde runt honom talade om för honom att vi gör oss färdiga för en stor strid. Och det tolkar jag som den sista stora striden innan Jesus kommer tillbaka. Vi har en värld som är upp och ner, eller hur? Mycket oro. Tidstecknen visar att Jesus är nära, sjöng vi för länge sedan. Och han fick ett budskap med sig ner till jorden för att hans tid var inte färdig på jorden än. Och ängeln sa till honom, gå tillbaka och tala om att Jesus kommer mycket snart. Gör er redo. Står i Bibeln att han kan komma så här snabbt. Och kommer att göra det. Oväntat, vi måste vara redo. Eller om ditt liv släcks ut, är du redo? Vet du var du går? Du kanske har växt upp i troende hem, du har gått i kyrkan, du kan alltihop. Du har varit aktiv i kyrkan, hört predikningar sedan du var jätteliten. Kanske till och med har teologiutbildning, precis som Nikodemus som kom till Jesus. Han var lärd. Han trodde på Gud. Han trodde att Jesus var Guds son. Han trodde på hela paketet. Och så frågar han Jesus, vad ska jag göra för att få del av himmelriket? Då säger Jesus, du måste bli född på nytt. Och det kunde inte Nikodemus fatta med sin hjärna. Hur skulle det gå till? Han var intellektuell. Men det gäller att få sin tro ifrån intellektet. In i hjärtat, in i själen, in i din ande så att det kommer inifrån. Tron på Gud kan allt förvandla, kan förvandla ditt inre så att det kommer inifrån och du får ett nytt liv. Det är vad som behövs, omvändelsen, för att komma in i Guds rike. I ingen annan finns frälsning utan genom Jesus Kristus. Är det lätt att bli frälst? Ja. Rövaren på korset bara vände sig till Jesus och sa, tänk på mig när du kommer i ditt rike. Och då sa Jesus, från och med idag ska du vara med mig i paradiset. Man bara visar Jesus, förlåt mig, hjälp mig. Samtidigt är det svåraste som finns att få en människa att be den bönen. Jag hade en väldigt, väldigt god väninna i vår stad Lakeland. Hon var med i min kör också. En riktig, härlig, sprudlande Kristina. Hon var fantastiskt underbar. Hennes man var dock inte frälst. Det heter räddad vet jag nu i Sverige, men jag säger frälst. Det har jag växt upp med. Han satte inte sin fot i kyrkan. Det gick inte att få honom dit. Jättesnäll kar. Och han älskade henne överallt på jorden. Nu var hon döende. Jag gick och besökte henne. Och hon kunde inte säga så mycket. Men tårarna började rinna. Och så sa hon, Annette, George, George, George. Jag sa, Mary Lee, jag lovar dig. Jag ska prata med George. Att han ska bli frälst.
Det var hennes stora bönämne. Och sen ringde jag till George. Faktum att de enda han ville ha något att göra med var oss. Han kom alltid, vi hade bjudningar med kören och så. Det var det enda tillfället som han överhuvudtaget hade något att göra med kyrkfolket. Så tydligen tyckte han om oss. Så jag pratade med honom och jag sa, du förstår, Mary Lee ligger där. Det är hennes högsta önskan att hon ska få se dig i himlen en gång. Och jag har lovat henne att jag ska prata med dig. Har du någonsin bett syndarens bön? Inte nu, sa han. Inte rätt tillfälle. Det var bommen. Och det var väldigt svårt att förstå. Nu gick jag inte tillbaka och talade om det för Mary Lee. Utan vi bara bad. Och vem vet vad som har hänt sedan. Hoppas att det händer något. Så att hon får se honom en dag. Varför är det så svårt? Georg Gustafsson. Vi har släkt här till honom. Och som var min pastor. Han uttryckte det så här, och han hade faktiskt svaret på sin tid. Djävulen vill inte släppa sitt byte. Han har människan i sina käftar. Men när du ber Jesus om syndernas förlåtelse, när du tackar honom för att han dog för dig på korset, då blir du fri. Och det spelar ingen roll om du vill komma tillbaka eller om du för första gången ber den bönen. Du blir fri när du kallar på namnet Jesus. Och då blir du redo. Har du aldrig tagit emot Jesus i ditt liv, blir du redo om han kommer. Eller om något händer dig. Om något har kommit mellan dig och Gud, så klaras det upp. Vad är det som har fått dig att tappa närkontakten? Uppenbarelseboken 2:4, brevet till Efesus, som var en ganska hyvens församling, om man får uttrycka det så. Rejält folk verkar det vara. Arbetsamma, uthålliga, duktiga. De hade fått utstå mycket för Kristi skull. De hade till och med avslöjat falska apostlar, så de hade balansen. Men jag har det emot dig, står det, att du har förlorat din första kärlek. Första kärleken till Jesus. Den där glöden. Det där när vi bara lever för Jesus. Han är först i mitt liv. Du kan få tillbaka den här idag. Ingen dig förstår som Jesus. Det spelar ingen roll hur ditt liv ser ut eller har sett ut. Det finns förlåtelse. Det finns upprättelse. Det finns kraft att fortsätta. Och det kan vara så att du känner att Herren har möjligen talat nu till dig den här morgonen. Ibland känns det fysiskt, nästan som hjärtklappning. Jag har varit med om folk som tror att de håller på att få hjärtinfarkt, men det är inte. Guds ande talar. Om du känner det så, så skjut det inte ifrån dig. Utan acceptera detta. Säg till Jesus, jag vill komma till dig. Förlåt mig. Ta emot mig. Jag vill ha mer av dig. Mer av din kärlek. Jag älskar dig, Jesus. Och jag vill vara ett vittne för dig. Det är ditt tillfälle den här morgonen. Det är ingen slump att du är här. Vi hoppas att du njuter av sång och musik och allt annat. Men det är ingen slump att du är här. Det är meningen att du ska vara här. Och senare ska vi ha en liten förbönstund för dem som så önskar. Idag är frälsningens dag. Förhärda inte ditt hjärta, för då vaggas du in i en falsk känsla av att allt är okej. Utan känner du den där lilla, lilla maningen. Ta ditt tillfälle. Vi pratar i Amerika om ett window of opportunity. Ett fönster där man hade möjlighet att få möta Gud. Tänk vad härligt det skulle vara om vi fick möta Gud den här morgonen, eller hur? Ja. Jag vet inte vem jag har framför mig. Om det är gamla kristna, nykristna, icke-kristen. Det här är en söndag som kan bli en nystart. Tron på Gud kan allt förvandla. Får vi se om den här kan bli en förvandlingsdag i Eskilstuna. Vi hoppas det.
Nu ska vi först sjunga lite grann och sen ska Allan ta vid. Dyraste Jesus, dig vill jag älska, dig som i döden älskade mig. Dig vill jag lyda, dig vill jag tjäna, giva mig villigt, Herre, åt dig. Dig vill jag lyda, dig vill jag tjäna, giva mig villigt, Herre, åt dig. Giv mig, o Jesus, mer av ditt sinne, gör mig sagt modig, ödmjuk och mild. Giv mig mer kärlek, mod att försaka, djupt i mitt inre prägla din bild. Giv mig mer kärlek, mod att försaka, djupt i mitt hjärta prägla din bild. Tag mina händer, tag mina fötter, öga och öra, tag, Herre kär. Hjärta vill jag dig giva, dyraste Jesus, din blott jag är. Hela mitt hjärta vill jag dig giva, dyraste Jesus, din blott jag är. Ja, det är det vi vill komma med till Jesus idag och tala om för honom hur mycket vi älskar honom och vad vi vill att han ska göra i våra liv. Precis det vi sjunger. Dyraste Jesus, dig vill jag älska.